Jag kan helt enkelt inte sitta på en klass 1-anstalt och lösa detta problemet. Jag måste ut. Mm. Hur tar jag mig ut från en klass 1-anstalt? Hur har de tidigare gjort? Börja gå igenom i mitt minne. Hur har de andra rymt ifrån Hall? Har de rymt från Kumla? Hur rymmer du från tvätten, en klass 1-anstalt? Eller tvätten. Jag hade planer, började planera på hur jag skulle liksom ta mig ner på Isol för att där fanns så att man kunde ta sig över staketet liksom, eller över stängslet till första då, Isolbarriären. Mm. Eller där. Från Isol hade jag kunnat ta mig ut på innergården, men hur ska jag ta mig från innergården och ut? Det är ju mer eller mindre omöjligt. Så kom jag på att just det. Hej på er och välkommen tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi vill fortsätta och säga att vi är tacksamma över ni subscriber, delar men framförallt tipsar era nära och kära om vår fantastiska kanal. Den här veckans gäst har gjort sig ganska känd på TikTok där han livear om hur man hjälper folk som är kriminella eller lever i utanförskap, hur man kommer in i samhället och får ett anständigt jobb och hur man faktiskt går emot den här ödesdigra statistiken angående hur man tar sig tillbaka till ett nyttigt liv. Mm. Välkommen. Tack så mycket. Andreas Johansson. Tackar, tackar. Jag känner att min presentation var lite så otydlig. Den var lite luddig. Men jag tänker, kan du hjälpa mig med den presentationen som jag gjorde av dig? Vad är det du gör på TikTok? Ja, men det, framförallt på TikTok så kör jag en hel del livesändningar och lägger upp lite trevliga och roliga videos. Försöker sprida så mycket positivitet och kärlek som möjligt. Liksom har en speciell hälsning som är rätt så energifylld. Liksom. Okej, berätta om den hälsningen då. Eller kan du köra den lite snabbt? Jag kan köra. Du kan köra. Tjena! Vad gör vi idag då? Excite! Förutom njuta av livet så är vi här hos Viktor Almeida. De Almeida. Exakt, ja. De Almeida. Och njuter av livet, helt enkelt. Okej. Och det tror du har gjort så att folk fastnar för dig? Ja, men det gör mycket sånt där. Ja, men det gör det. Alltså, har man en bra catchphrase så fastnar ju folk liksom lite. Eller stannar upp och, da, vad är det här? Mm. Och sen kommer ju liksom nästa. Mm. Men din titel är ju entreprenör. Det är en ganska stark titel, eller rättare sagt, det är en ganska bred titel. Det är det. Vad är det du gör? Jag är med och driver byggföretag. Mm. Kämpar på i byggbranschen just nu när den är som värst i lågkonjunkturen och inflationen som är. Mm. Och det jag nischat mig speciellt på där är ju att vi hjälper folk från gatan och in i arbetslivet och in i samhället i sin helhet. Mm. Okay. Som vi gör upp till. Och vi ska komma in lite grann på det lite senare, men jag tänker att vi stannar kvar i dig som person. Mm. Vem är du? Andreas, 36 år gammal idag. Mm. Småbarnsfarsa. 4 små barn har jag. Mm. Driver ett par bolag. Har gått från det kriminella, negativa livet till att vända det till något positivt. Hur skulle du beskriva dig själv? Är det så här då, om det är svårt? Ja, den är svår. Ja. Den är svår. Hur skulle din mamma beskriva dig? Jag tror hon skulle beskriva mig som snäll, framåt, väldigt driven. Jag vet inte, jag hade nog fått ta hit den här frågan. Alltså. Den är jobbig, jag får liksom 100 olika tankar på den. Mm. Beskrivning av mig själv nu. Ja. Men det jag vet i alla fall, eller det jag känner i mig själv är att jag har ett jäkla driv som driver på. Och förr så drev det i det negativa. Och... Barndomen. Mm. Den var ganska bra de första 8-9 åren. Sen, de första 8-9 åren, vad var det som hände? Som... Då dyker in en skilsmässa mellan mina föräldrar. Och där och då så får jag väl mer och mer, inte utlopp, men jag får mer och mer energi kanske som gasar på ifrån min ADHD-diagnos som jag nu fick när jag var vuxen. Mm. Där börjar väl min känsla av att inte känna mig hemma riktigt, att inte känna mig
tillhör eller liksom att jag börjar känna ett utanförskap där. Så det, vad hade du för familjekonstellation? Då hade jag mamma, pappa och två syskon. Äldre eller? Ett äldre syskon och ett yngre. Så du var mittenbarn? Så jag var mittenbarnet i familjen där. Sen hade min pappa, han hade ju två äldre barn också. Mm. Som mycket äldre och som jag aldrig växte upp med. Men där började liksom... Det knakade lite i fogarna och så hade man ju väldigt mycket energi i skolan. Och man var väl ganska så framåt och hyfsat smart. Va? Så det blev liksom... Med den energin och att man ändå var liksom med i matchen som ändå 8-9-åring så började det liksom bli en liten konflikt även i skolan. Va? Och så hamnade man utanför där och sen började det rulla på därifrån. Men var det någon gång du kände att du gick emot dina egna värderingar eller något sånt där? Eller var det så här att du verkligen... Det kom ju under senare år, det gjorde du. Det som var problematiken där var väl mer att det började knaka i skolan, det knakade hemma och man kände liksom att pappa och mamma de flyttade isär. Då flyttade man till mamma och då var det liksom en negativ aura kring pappa och så trivdes man inte där, flyttade man hem till pappa och det var en negativ aura kring mamma. Liksom. Så var det liksom som ett bollande fram och tillbaka. De ville liksom... Men var kände du hemma då, om inte hemma? Ute. Ute kände jag mig hemma. Ute på. Vad var du för grabbarna då? Vad sa du? Vem var du för grabbarna? Vad gav de dig för titlar? Menar du ute på gatan? Ja, de som du kände dig hemma med. Ja, då var vi ju lite längre framåt i livet. Nej, men jag menar när du var liten, när du var vid den här åldern där du är i skolan och du är liksom i tonåring. Ja, menar så, och nu är jag med vad jag menar. Nej, men alltså då var jag väl den störiga killen. I klassen. Kille med alldeles för mycket energi. Du hade jättemycket energi. Kände du dig missförstådd? Otroligt missförstådd känner jag mig. Det spårar ur till den grad att man blir liksom förpassad till en klass där de då ansåg att vi var mindre begåvade elever som försatte sin klass då med fem andra elever. Okay. Och fem lärare då, eller fem vuxna med sig där då. Och det gjorde ju bara att utanförskapet ökade. Mm. Man kände sig mer och mer utanför. Och inte få gå i samma klass som de andra, inte få med på skolresorna och så här va. Okej. Okay. Vad hade du för drömmar och mål? Kommer du ihåg vad du ville bli? Ja, alltså i mina yngre dagar så hade jag långa konversationer med både mamma och pappa om just vad jag ville bli och vad jag hade för tankar och idéer. Mm. Det jag fastnade mycket på då var att jag ville bli fotbollsproffs. Och friidrottsstjärna. Okay. Och jag skulle bli bäst. Så, vilket av dem var du bäst på? Fotboll. Mm. Fotboll, absolut. Men den här extrema energin jag hade var inte riktigt skolan anpassad för. Så det blev ju negativt för mig och utvecklades negativt i ganska snabb takt. Mm. Så det blev ju bara mer och mer att jag kände mig mer utanför. Jag kände mig inte hemma någonstans. Och redan vid 13 års ålder så har jag hittat på ganska så mycket. När blev du känd av polisen? Ja, det var väl mellan 12 och 14 års åldern där som de började känna till en. Halmstad. Hur var Halmstad på den här tiden? När du var liten? Halmstad var väl bra så sett. Det som fanns i Halmstad var väl, om man då ser till det kriminella då va. Var två MC-gäng och två nätverk liksom. Mm. Det var det som fanns där och då. Och vid 14-årsåldern så hade det varit så pass mycket strul i skolan och hemma så jag blev omhändertagen och placerad. Och jag var placerad där i 3,5 år. Var du på familjehem eller? Jag blev placerad på ett HVB-hem utanför Falkenberg då. Och där hade jag börjat stjäla ganska mycket. Och där hittade jag väl min identitet, eller fick min identitet och min uppmärksamhet som jag kände att där och då att det här var något positivt för mig. Nu ser folk mig, nu uppmärksammas jag. Och det ledde ju till
Från att stjäla i affärer till att stjäla på företag till att slå till på mer större och avancerade. Började du känna att du fick en status? Ja. Mm. Och vad gav man dig för status då? Det var den frågan som jag kände att du ville svara redan när du var liten. Ja, men där så... Vid 14-15 års åldern så hade jag ju, eftersom vi stal ganska mycket då, så hade vi ju betydligt mer pengar än de flesta andra 14-15-åringarna. Mm. Och det gjorde ju att vi fick ju en felaktig status över att vara de här coola killarna nu, alltså de som hade pengar och liksom vi stal bilar och körde runt i det i den åldern och så va. Och det gjorde ju att de äldre kriminella uppmärksammade igen. Och jag minns det att där runt 15-årsåldern så var det ju första tillfället där jag blev inkallad till organiserade kriminella. Mm. Där man fick en känsla av vad det var. Men droger och så här, missbruk, det har aldrig varit din grej? Aldrig någonsin. Aldrig tagit en drog. Så dina drivkrafter har varit pengar, spänning, kick? Ja, uppmärksamhet. Uppmärksamhet. Att få känna att man är något, att man har något, att man tillhör någonting. Det var något som var väldigt viktigt. Men när du kom hem igen då efter 3 år på HVB-hem, hur många olika HVB-hem? Det måste ha varit ett par stycken. Nej, tre år. Faktiskt inte. Samma? Ja, samma. Däremot skolor. Jag gick i 11 olika skolor. Den blev avbruten och förflyttad. Men trots att du bodde på samma HVB-hem? Trots att jag bodde så på samma Så att det var samma HVB. Skola inom? Inom Hamstalla, Holm, Falkenberg. Så det var ju... Mm. Ja, alla skolor som gick och gå på det gick jag liksom. Ja, det kan ju inte ha funnits så många mer än så. Nej, och det blev mer som ett mantra att jag kom in där och liten och tunn men skulle vara den tuffaste på skolan. Så det var ju bara in och fightas direkt. Du slogs mycket? Ja, varje dag. Får ta för dig väldigt mycket. Ja. Mm. Så är det för små. Så är det. Nej, men så är det liksom. Det var ju alltid 2-3 mot en själv liksom. Mm. Oftast fick man ju stryk va? Men det gjorde ju att man fick skinn på näsan. Känslor då? Hur hanterade du känslor? Under uppväxten och fram till jag var 23-24 där så byggde jag ju masker. Mm. Jag skapade mina egna masker för att kunna ta mig igenom situationerna som jag befann mig i. Mm. Och det är ju klart att man kände ju mycket där och då efter vad man var med om. Men det var ju bara att sätta på en mask för varje situation liksom. Jag fattar. När kände du att det här är vad jag ska hålla på med när det gällde kriminalitet? Vilket ögonblick var det? Finns det en sån stund? Alltså vi gjorde en stöt, ett bryt som gav ganska mycket pengar. När vi var väldigt unga så hade vi... Ja, mer eller mindre ren tur kanske och kom över en större summa pengar. Va? Mm. Och då kände man att shit, alltså vi är herrarna på täppan. Liksom. Okay. Då kände man att det här är det vi ska göra. Det här är det vi ska satsa på. Liksom. Men det skapade... Det gjorde ju bara som sagt var att andra kriminella fick upp ögonen för en och såg en som en pengamaskin. Att man drar in mycket pengar och då blir man ju väldigt intressant för de organiserade kriminella. Blev du utnyttjad? Ja, alltså där och då så kände jag inte att jag blev utnyttjad utan där blev jag uppskattad för att man var en duktig tjuv och sen kom ju våldet i samband med detta också. Va? Mm. Och då började man ju utföra våldshandlingar åt de här personerna va? Och då växte man som person i deras ögon och man tänkte och kände att fuck, jag är någonting nu. Mm. Men nu när man titta tillbaka på det efterhand så är det ju helt tvärtom. Man blir rakt av utnyttjad och inget annat. Det var ju det som skedde och sker i dagsläget med alla våra ungdomar. Såklart. Dagens sanning faktiskt. Men jag vill ändå vara kvar lite grann i det här tidiga, sena tonåren kanske. Eller mitten på tonårstiden, precis när du kommer från behandlingshemmet där. Mm. Blev inte det en lärdom? Alltså, och 11 skolor... Och sen komma hem igen. Vad var det du kom hem till att börja med? Jag minns det faktiskt ganska väldigt väl. Och det var en av mina större besvikelser på samhället som jag kände där. Då är jag 17 år. 17 år är jag. Och
politikerna då i Laholms kommun säger mer eller mindre till socialtjänsten då att nu har vi liksom satsat på han en längre tid och vi tänker inte betala något mer nu. De stoppar liksom betalningen för mig då, va? Mm. Och då berättar han som driver det här HVB-hemmet för mig att tyvärr Andreas så kommer du behöva flytta härifrån. Det är så pass. Ja, och då har jag liksom utvecklat min kriminalitet till det negativa. Alltså då har det liksom börjat gå åt mer och mer tyngre brott. Mm. Då är det liksom inte tjuvandet längre utan då är det regelrätta uppdrag att utföra dem runt om i landet redan. Mm. Mm. Och jag känner det att jag känner där och då att fuck it, släpper de mig nu så släpper jag loss också liksom. Då håller jag inte tillbaka någonting. För att jag sa det till dem, var ska jag ta vägen då? Var ska jag flytta? Ja, hem till dina föräldrar. Men jag kommer inte bra överens med min mamma nu. Jag kommer inte bra överens med min pappa. Jag känner mig inte, alltså jag mår inte bra i deras hem. Mm. Och jag vill inte vara där. Så då ställs jag liksom mot att vända mig till de vännerna jag har skapat i de här kriminella umgängena och skaffa en bostad. Och en bostad får du inte gratis av någon. Även om den säger sig vara din storebror så har det alltid en baksida. Och vad var baksidan här? Men baksidan var ju här att engagera sig mer i det kriminella med de här personerna. Men där stängde de betalningarna och jag åker rakt ut på gatan. Vad kände du inför vuxenvärlden nu? Nu? Då? Ja, inte nu, då. Vad jag kände inför vuxenvärlden då var ju alltså... Jag var ganska medveten om läget ändå, medveten om de vuxna och deras ansvar och den relationen de kanske bör ha till mig. Och jag kände mig väldigt sviken. Mm. Att okej, här stannar HVB-hemmet, här stannar de betalningen. Andreas, välkommen ut på gatan. Men jag behöver ett boende. Jag behöver en sysselsättning. Mm. Ja, okej, då får jag skapa det själv då. Och som 17 år så är det inte Arbetsförmedlingen jag söker mig till i första hand. Mm. Men du hamnar på anstalt. Mm. Är det ganska tidigt? Så du är väl ändå redan i 20-årsåldern? Ja, jag blev häktad för ganska så allvarligt brott redan innan jag fyllde 18. Mm. Men så släpps jag sen. För du hamnade inte i fängelse förrän 21 eller 20? Nej. Mitt första fängelsestraff är redan vid 18-årsåldern. Du sitter när du är 18? Ja. Och där döms jag för grov stöld. Får så här 2 månader eller 28-2-dom eller något sånt hette det då. 28-3. 28-3 kanske. Då sitter man 3 månader. 28-3-dom, man sitter 3 månader utan att ha delen. Ja, så var det. Och sen fick jag ett 4 månaders straff efter det. Och där sitter jag häktad, överklagar, kommer ut. Jag sitter på Boråshäktet då. Mm. Kommer ut, är ute 3 dagar, börjar begå nya brott direkt, blir häktad igen, hamnar på Boråshäktet igen då, va? Och träffar samma personer som satt där tidigare. Då, va? Så jag får fängelsestraff på fängelsestraff. Ja, så du sitter av straff medan folk sitter av samma, så sitter du flera under deras verksam. Precis. Och redan innan jag fyller 18 så har jag gått med ett gäng och blivit gängmedlem. Okay. Yngst, en av de yngre i Sverige då. Det var inte riktigt lika vanligt med yngre killar på den tiden. Det var det MC eller? Det var det, ja. Det var ju de miljöerna. Men hur kände du en samhörighet då äntligen? För jag upplever att du under hela barndomen tills nu och tonåren har sökt till en samhörighet hela tiden och... Ja. Och där och då var väl första gången som jag verkligen kände här hör jag hemma, här är jag något, här har jag en samhörighet. Här tar de hand om mig, här tar jag hand om dem. Nej, men att sitta på anstalt, hur akklimatiserar du dig på anstalt? Hur kände du, hur var din approach mot alla andra? Trivdes du? Det är fel om jag säger att jag trivdes.
För en del gör faktiskt det. Ja, nej men alltså det är fel om jag säger det, för att man vill ju inte uppmuntra till att nej men man trivs på en anstalt. För det ska man inte göra, men jag kände i alla fall där och då att liksom det blev ett lugn, alltså att pressen och stressen från gatan släppte. Lite som det är för missbrukare, att de slipper jaga knark, de slipper ha det här jobbiga runt omkring när man kommer in. Man får vara sig själv lite grann. Precis. Lugn och ro. Sen så var väl inte jag riktigt mig själv kanske. Jag hade ju väldigt mycket energi och ett väldigt stort behov av att synas och att få uppmärksamhet. Så direkt jag hamnade på anstalt så gick jag ganska så snabbt in i konflikter. Okay. Och jag minns det som igår, Skenäsanstalten, en öppen anstalt. Det var första anstalten jag satt på. Och där blev jag misstänkt för grov misshandel av medintagen. Våld mot personal, upplopp, alltså det flög brinnande föremål som träffade personalerna och de låstes in och ja, det var, kaos liksom. Blev du knallad ofta? Ja. Dålig konstellation eller? Ja, olämplig klientkonstellation. Negativ ledare och olämplig klientkonstellation. Den stämplen kom ju var jag än satte min fot. Var du stolt över det? För det kan ju också bli en så här titel, så jag menar. Nej, inte, alltså, inte stolt, men det byggde väl lite på det här att, men, att man är lite, jag vet inte hur man ska säga. Mm. Men det byggde väl på... Man får ju någon form av... Hela en stämpel eller rykte eller identitet, så va. Men någonting hände en gång då du sitter i ditt straff med din bror. Ja, stämmer. Och du bestämmer att rymma från Hall. Stämmer. Berätta. Det är 2010 och jag blir utmålad som en vapenligaledare. Där döms vi för grova vapenbrott och får 2 år och 8 månader i fängelse. Hamnar i anstalt. Kommer ut på Hallanstalten 2011 någonstans där. Hamnar på B-huset som de in-house kallar disciplinavdelningen. Där lite mer kanske störande och så intagna sitter. Minns det som igår, jag ligger med fjärrkontrollen i handen och tittar på tv då. Och så och på text-tv. Förr kunde man skicka så här meddelanden till text-tv och sånt, fast vi brukar alltid zappa runt på text-tvn där och titta på sådana meddelanden och olika nyheter då. Och så ser att det står att en 21-årig man har blivit utsatt för ett mordförsök i Veinge. Och Veinge är ju där jag kommer ifrån, det är där vår så kallade liga har sin bas, utgångspunkt. Dialogiskt vill säga tack till våra stolta sponsorer. AFN, All Stars Fight Night. En organisation som främjar svensk fighting. Fordonsmäklarna. Bilhandlarna som erbjuder dig bra service och kvalitet på vägarna. Granby Storgård. Ett HVB-hem med familjekänsla. Advokatfirma Ola Tingvall. Ett tryggt försvar för alla. Men man blir ju lite nyfiken och intresserad, så jag börjar ringa hem. Jag har ju fyra telefonnummer. Jag kan ringa min pappa, min mamma och min bror och hans tjej och min flickvän. Va? Så jag ringer. Det är ingen som svarar någonstans. Det går 2 timmar. Får inget svar. När det har gått en stund så börjar jag känna liksom, jag brukar ändå få kontakt med någon i min familj. Liksom. Och så svarar min brors tjej då. Och hon gråter jättemycket. Och när jag hör hon gråta liksom, så det bara låser sig halsen på mig. Liksom, jag känner den här klumpen. Man bara... Shit. Hon behöver inte ens säga det, utan jag känner direkt att... Fuck, det här är min bror. Antingen så har han tagit någon. Men högst troligtvis så som hon gråter så är det han som har blivit klippt. Liksom. Och jag bara nej. Så det enda jag får ur mig i princip är... Lever han? Lever han? Hon säger ja, han lever, men jag vet inte om han kommer att överleva, för han ska opereras. Och så frågar jag liksom, vad är det som har hänt? Vem är det som har gjort det? Vi börjar tänka liksom, okej, vi måste agera här snabbt nu. Men så kommer jag på mig själv att okej, telefonerna kan vara avlyssnade och nu har det hänt något allvarligt, man måste vara på sin vakt. Jag vet ju inte var det kommer ifrån. Men hon berättar då att han har fått 2 knivhugg i bröstet.
Det ena knivhugget tar här uppe. Det andra tar 3 millimeter från hjärtat. Går in ganska djupt. Och sen när han försöker krypa därifrån så hugger då personen i ryggen 2 gånger också. Så det är ganska allvarligt, va? Och jag känner liksom att shit, alltså, vad händer? Hur kan det här ha skett? Får ju fruktansvärt mycket tankar. Och jag pratar klart med henne, jag lägger på luren och jag sitter liksom, känns som det är flera timmar liksom, men det är bara ett par minuter, och tänker, what the fuck är det som har hänt? Mm. Det är min lillebror, min älskade lillebror. Det är ingen som går på oss, alltså. Nu är det något som är... Känner du kränkt eller var det sorg? Ja, men det gjorde man. Alltså, både och. Alltså, man kände sig kränkt, man blev väldigt arg, man kände sorg. Men som vanligt så min hjärna arbetar liksom ständigt efter lösningar. Mm. Ska hela tiden lösa problemen som uppstår. Och jag börjar ju tänka direkt att hur löser jag detta problemet? Så händer. Vad gör du? Jag kan helt enkelt inte sitta på en klass 1-anstalt och lösa detta problemet. Jag måste ut. Mm. Hur tar jag mig ut från en klass 1-anstalt? Hur har de tidigare gjort? Börja gå igenom i mitt minne. Hur har de andra rymt ifrån Hall? Hur har de rymt från Kumla? Hur rymmer du från tvätten, en klass 1-anstalt? Eller vad tvätten. Jag hade börjat planera på hur jag skulle liksom ta mig ner på Isol, för att där fanns så att man kunde ta sig över staketet liksom, eller över stängslet till första då, Isolbarriären. Mm. Eller där. Från Isol hade jag kunnat ta mig ut på innergården, men hur ska jag ta mig från innergården och ut? Det är ju mer eller mindre omöjligt. Så kom jag på att just det. Jag har ändå hittat på en del saker genom landet. Nu är det dags att dra lite trådar. Ett par dagar senare så får jag en bevakad permission. Mm. Vilket jag inte skulle få. Hur fick du den? Bara? Den dök upp. Mm. Okay. Så jag har några dagar på mig. Du menar kriminalvården gjorde fel? Kan man ju säga. Det blev ett fel på vägen. Det blev ett fel på vägen. Ja. Nu är frågan hur jag ska ta mig ut därifrån. Jag kommer att ha vakter med mig. Jag börjar planera. Okej. Okay. Jag måste ha grabbarna med på detta. Mm. Vilka är grabbarna? Albanerna. Jag ringer dem. Hej mina bröder. Det är dags att ta sig ut härifrån nu. Andy. Say the word så kommer vi. Mm. Ja. Och lojala vänner som de var då och fortfarande är. Mm. Raka vägen upp. Frågan var bara, ska vi se till så att vakterna inte kommer ikapp oss och kan ta det, eller ska vi bara köra en ren löpning? Mm. Samtidigt, där och då, så har jag ändå gått in i tankarna och känslan och börjat påverka mig själv till det positiva. Så jag säger till dem också att jag vill inte att något våld sker. Jag vill att vi tar oss ifrån detta utan våld. För att så fort vi börjar använda våld eller hot eller något, då är det kriminellt att fly och rymma. Så länge vi inte gör det, så är det inte kriminellt. Det blir inga nya brott, det blir inga nya åtal. Så det enda du kan få i dagar? Det enda jag kan få i dagar. Vilket du fick? Vilket jag inte fick för det. Okay. Så du rymde från utan att få dagar? Så ni drog? Ja, vi drog. Eller rättare sagt, jag måste dra förspelet till det, för den är så skön. In på avdelningen då, va? Dagen är framme när det är dags för mig att komma ut på den här bevakade permissionen. Mm. Då kommer in en kvinna och en man i medelåldern. Inte så direkt vältränad, så jag studerar ju dem för hur jag ska ta mig därifrån. Och vad de kan ha för kvalitet och kvantiteter som jag kan spela ut. Jag känner det att det här är liksom... No game, liksom. Det här löser jag lätt, va? De har inte en suck att löpa ikapp mig eller något så. Vi går och åker ner i gångarna, ner i marken som de som har suttit på all känner igen väl. Mm. Pinnar iväg till det här intaget där man byter om då. Det är kallt ute, så jag får på mig en schysst vinterjacka och så här, va? Och rätt vad det är så knackar det på dörren, in kommer 4 killar.
Jag tittade på dem, de bara, vi tar över här nu. Tjena Andreas, vi ska med dig ut på permissionen. Och jag tittade, jag bara, nej, de är 25-30 års åldern. Vältränade, satta liksom, troligtvis från säkergruppen på Hallanstalten. Mm. Och jag bara, shit. Alltså det som faktiskt var jobbigt blev nästan omöjligt nu. Mm. Ja, så på med bojorna, in i bilen. Vi åker ut. Men hjärnan som den är tänker på lösningar. Hur löser jag detta? Okej, det här blir mycket svårare att löpa ifrån. Och jag vill ändå inte använda vapen. Eller våld, inte vapen. Utan jag vill inte använda våld. Hur gör jag? Okej, jag måste få dem att sänka garden. Jag måste få dem att känna känslan av att det är lugnt. Jag är skön. Vi har det trevligt, vi har det bra. Så att de släpper garden liksom. Mm. Så vi börjar prata där lite fram och tillbaka. Jag minns att vi kommer in på ämnet om fotboll. Den här killen frågar jag spelar fotboll. Och jag är lite mallig. Ja, du vet, när jag var 14 där så spelade jag pojkallsvenskan i HBK. Mm. Säger jag lite stolt. Skrytsamt. Ja, men du, känner du igen han, killen här? Ja, han är back. Han spelar i allsvenskan. Då spelar han antingen i syrianska eller syriska. Jag minns inte vilket. Skitsnabb. Men han är back. Och jag bara... Skitsnabb. Och jag bara, shit, nu blir det problem. Det som var nästan omöjligt blir mer eller mindre omöjligt. Det kommer komma en sån tackling i ryggen, va? Och det kommer bli fight. Och jag vet ju att grabbarna som kommer upp, de är ju så här, har de kommit upp så de åker inte därifrån utan att jag är med. Jag fattar. Uff, det här kommer bli jobbigt. Mm. Men jag börjar tänka på lösningar. Okej, jag måste ha med handbojorna. Jag sitter med handbojor i bilen. Jag måste ha med handbojorna. Så jag bara, uff, fan, grabbar, det är så varmt i bilen. Börjar liksom så här dra i mig lite. De bara, ja, men du kan ta av dig jackan och så. Börjar vi nära, kommer vi ut på Djurgårdsbron här då. Och så knäpper de av med handbojorna. Jag får ta av mig jackan, men vi är inte riktigt framme på parkeringen. Så jag liksom låser armen så, precis som att den fastnar i jackan. Så jag håller på och drar så att det är lite trångt i bilen. Och så här, för att förhala det hela lite till. Va? Och sen väl framme där så kommer vi in på parkeringen. Parkeringen är helt öde. Det är knappt en människa, det är inte en bil. Och jag kollar efter grabbarna. Vilken tid på dygnet är det? 10 på morgonen eller vad? Nej, alltså antingen så är det vid 10 eller 12, något sånt. Jag kollar då efter grabbarna. Ser inte dem någonstans, jag tänker. Fuck också, du vet. Så jag bara harklar ur mig lite. Finns det någon mer parkering här eller? De bara, det finns en lite längre upp. Runt hörnet så... Om det är två parkeringar och en större och en mindre. Och då fick du välja parkering menar du? Nej, jag fick inte välja parkering utan jag ser ju inte killarna. Så jag tänker att de kanske är vid den andra parkeringen. Okay. Så jag vet vart jag ska springa någonstans. Okay. Så jag håller då jackan i famnen här. Så tänker jag, okej. Okay. Det är liksom, det är nu. Bilen kör fram, parkeras. Den ena killen går ut, öppnar dörren. Det är ju sån här centrallås som precis på polisbilarna. Att man kan inte öppna inifrån men utifrån. Och det klickade öppnas upp. Och jag bara, där är fotbollskillen. Jag bara, går upp. Jag flinar till lite grann. Kastar jackan i ansiktet på han. Och bara lägger den. Och bara löper. Och precis när jag börjar löpa så ser jag killarna hoppa fram från träden. De har stått bakom träden. Okay, och jag bara, yes! Och vi springer då va? Och jag minns det verkligen som igår när de här vakterna de började skrika, stanna! Stanna! Skriker de, du vet, så högt de bara orkar. Jag tänker i mitt huvud, vad fan är det med er? Varför skriker ni stanna? Jag rymmer nu. Alltså jag skrattade för mig själv. Så en lite surrealistisk upplevelse och tanke. Men så in i flyktbilen och så drar vi. För att ge information till folk som tittar som inte vet är att kriminalvårdare får ju inte ingripa mer än att de får egentligen inte ens jaga dig. Okej. De här sprang efter. Alltså, de får jaga dig, men de får inte ingripa. Alltså, de får inte röra dig och sådär. Okej, det visste jag inte faktiskt. De låter dig... Ja. De låter dig dra? Ja, de låter dig löpa. De kan ju köra efter dig. Och, alltså, ja. Alltså, de kan ju följa med dig hur länge som helst. Men de, liksom, de griper ju inte dig. Nej, och sen drar vi över Djurgårdsbron. Tillbaka ner och ut ur Stockholm. Så det var ju mitt i stan. Det var mitt i stan. Och polisen kommer vi kör ju precis över Djurgårdsbron och kommer lite mitt och sen kom ju första piketen in med blåljusen. Så det var ju liksom, det var snabbt. Det var riktigt fort alltså. Det är ett perfekt ställe att dra, men det är också ett perfekt ställe att torska på. Ja. Alltså det är rakt av, det var hårfint. Hur kändes det här adrenalinsmässigt då?
Ja, det var pumpare. Och precis när vi ser första polisbilen köra in där och vi liksom redan är iväg, va? Det är typ som en T-korsning, så de kom härifrån, vi stack dit, om jag minns rätt. Det var liksom bara, yes, vi bara skrek och skrattade. Och sen ser man nästa polisbil och man bara, nej! Och så bara, yes, de kör bara vidare. Men sen så, ja men du hjälper din bror. Och det där löser sig. Det löser smärtfritt. Sig. Smärtfritt. Ja. Även om andra kanske inte höll med om det. Okay. Men det gjorde det. Men det, liksom, det var payback. Det var därför du kom ut. Nej, inte från min sida. Nu blev det ju, alltså, det blev ju väldigt allvarliga händelser runt omkring den här personen. Men som jag har förstått i efterhand så har han ju skapat sig. Han var ju med ett gäng då, ett MC-gäng. Och han hade skapat sig ganska mycket fiender och ovänner runt om. Så han råkade ju väldigt illa ut. Hur många volter till sitter du efter det? Inga. Det var sista? Det var sista volten. Vad är det som hände då? Nej men alltså, när jag satt på... Nej, ja, nu får vi avsluta den först. Utan jag är ute 118 dagar. Och efter vi har styrt upp allting så att min bror har det bra. Han flyttar liksom till ett annat land. Och så här, han mådde ju väldigt dåligt över den här händelsen. Han överlever ju men mår väldigt dåligt. Ja. Han har jättetur. Rent kroppsligt, att han får inga men, utan du vet, 3 millimeter från hjärtat, alltså går rakt in vid hjärtat, va? Men skadar inte hjärtat eller artären eller någonting. Va? Så han hade ju rent tur där, va? Men psykiskt sett så tar du ju ganska mycket stryk på han. Han gick ju runt beväpnad 24-7 hela tiden, han sov liksom med vapen och knivar och allting runt sig. Helt paranoid, liksom i väldigt lång tid efter detta. Va? Så vi såg ju till så att han... Han kom iväg då utomlands så han kunde andas och landa. Och efter jag känner att liksom, okej, nu har min bror det bra, han har trygghet och så här, va, så ringer jag till polisen. Så säger jag, tjena, det var Andreas här, jag är redo att lämna in mig själv. För det blir väl, alltså, även om jag avvek från en permission eller bevakarpermission som det heter, så var det ändå väldigt... hett att jag hade rymt från en klass 1-anstalt. Det var ju det som låg på allas läppar. Det var ju det som tidningarna skrev om. Mm. Det var ju det poliserna körde efter. Mm. Liksom. Så jag minns inte om det var 15-17 tillslag de gjorde på bara första 2 dygnen på alla adresser de kunde tänka sig. De var hos mina föräldrar, de var hos mina syskon, de var hos mina tidigare ex, de var hos min flickvän, de var hos hennes föräldrar. Alltså, överallt slog de till. Ja, i alla fall, efter 118 dagar Ova, så känner jag att okej, okay, jag ringer till dem nu. Så jag ringde till dem och presenterade mig och sa att hej, jag är efterlyst för detta. Ni är varmt välkomna att komma och hämta mig. Och det gör de. Enda skillnaden är att de går inte ut i tidningen med att jag har ringt till dem. Utan de gör en story själva om att de har följt efter en bil. Där gör de ett stopp och de jagar den här rymmaren från Hall Ova och... Och så här, fast så dramatiskt var det inte, utan jag ringde själv till dem och sa hej, här är jag, kom och hämta mig. Och så kom de och hämtade mig. Och sen var det tillbaks in på häktet. Då hamnade jag på häktet i Jönköping. Och får jag ett brev utav, lite roligt, får jag ett brev utav en god vän som tyvärr inte längre lever. Där det står, har de gjort en intervju då med Elisabeth, ja, Karlestad, Arnestad kanske. Hon var chefen på Hall. Där hon säger det att den här klienten kommer inte under några omständigheter alls komma tillbaka till Hallanstalten. Precis efter jag stänger ner det, lägger ner brevet, så hör man de här nycklarna, hur det rasslar. Mm. De öppnar. Tjena Andreas, du ska förflyttas. Ja, vad ska jag då? Du har fått plats på Hall. Ska jag tillbaka till Hall? Okej, bara visar de brevet. Vet du, de skrattar. De bara, på nu, men... Det är lite annorlunda nu, Andreas. Det är fotbojor, midjebälte och handbojor som gäller. Liksom. Så de buntar ihop mig helt och hållet. Och det var precis då de här bussarna kom med typ en cell eller rum i bussen. Liksom. Mm. Så jag satt ju liksom kedjad i golvet i den här bussen. Ja. Och var helt, helt och hållet fastkättad. Och sen kom jag till Hall. Där hinner jag vara på en avdelning i 2 veckor. Alla var ju helt lyriska över att jag kom tillbaka dit och de var ju jätteglada över att man hade rymt och lurat systemet.
Två veckor senare så blev jag nedtagen på Isol. Då har jag stipulerat mina egna regler för personal och intagna. Fått dem att efterfölja dem och jag var en mycket olämplig ledare. Under de här ledare. Två veckorna? Ja, en olämplig ledare, och då negativ ledare. Hade du hög svansföring när du kom tillbaka? Eller? Nej, absolut inte. Utan nej, jag var helt chill. Liksom. Vi hade liksom bra på avdelningen. Vi hade ganska god stämning och gött gäng. Och det var ingen som utmärkte sig alls av oss egentligen. Utan det var nog bara mer för att trycka till mig. Så ger ett exempel? Ja, ner på Isol och det var ju liksom, de lät lamporna vara igång dygnet runt och så här, sånt man inte riktigt får göra. Va? Och så hade de så här persienner som de höll nedstängda. Som, det var lite payback time. Ja, det var lite så här payback time, men jag hade 2 månader kvar eller något sånt, vet jag. Så, skitsamma, jag tänker inte göra någon grej av det. Va? Sen ändå så kommer de att knacka på igen. Nu ska du flyttas, Andreas. Ja, var ska jag någonstans? Okänd ort. Okänd ort? Jag vill veta var jag ska någonstans, annars får ni inte ut mig i rummet. Andreas, du har för hög rymningsrisk. Jag rymmer inte från Isol. Kom igen nu. Nej, det vill de inte berätta då, men då kör de iväg mig till Norrtäljeanstalten. Och där finns det en trevlig avdelning som heter SRI-avdelning. En avdelning för särskilt resurskrävande intagna. Där blir jag då placerad. Och det var en speciell avdelning. Det var det ju verkligen. Det var ju mer för, med all respekt till alla er som satt där då, farligt psykiskt sjuka skulle jag vilja kalla det liksom. Det var en som stod och bad en bön på morgonen när jag kom ut till Adolf Hitler då, som var hans ledare. Han levde under isen i Antarktis då, och hade ristat in ett stort hakors över hela armen här. Och, vet man, men det är inte så bra. Det var en ny verklighet att hamna i liksom. Men kort straff kvar. Var där 2 veckor, 1 vecka kanske. Hamnade på Isol igen. Muckade från Isol och sen ut. Okay. Och det var mitt sista fängelsestraff. Om vi inte stannar kvar för mycket i anstaltstid så tänker jag så här. Du kommer ju tillbaka till samhället. Hur var det att komma tillbaka? Du sa någonstans innan du rymde att du hade börjat ändra sätt att tänka. Det var det här med att inte använda våld och sådär. Så det såg ju du som en väg lite grann, en början till att göra en förändring. När kom den ultimata förändringen? Var det när du kom ut direkt eller tog det ett tag? Alltså, det tog ju ett tag. Ja. Alltså, en förändring gör man inte över en natt. Man kan inte bara bestämma sig. Bam, nu är det så slutar allt. Absolut, men man kan liksom efter en lång tid när man har förändrats kan man ju tänka tillbaka och känna var det var någonstans förändringen började. Om du förstår vad jag menar. Sen kan ju resan vara ganska lång tills sträckbänken är längre ungefär. Verkligen. Men var någonstans kände du? Var det på det där straffet? Att det var där. Det var när jag satt på Isol på Hall och där liksom målade jag upp mitt liv framför mig. Aha. Satt och funderade på vad har jag varit? Vad har jag tagit mig? Hur har jag tagit mig dit? Vad är det som har gjort att jag har tagit mig dit? Det är en grej. Och vad blev ju kontentan av allting då? Kontentan av det var att, som jag sa, att det är en grej som har fått mig dit jag är idag. Klass 1-anstalt. Rymt. Allt jag har varit med om. Det är det negativa. Och det är det negativitet är det. Ja. Negativa tankar, negativa människor, kriminalitet runt omkring en är ju negativt. Absolut. Så jag började fundera på hur jag ska vända det. Jag läser någon bok också, jag kommer inte ihåg vad den heter idag. Som handlar om positiva tankar. Att du ska mata din hjärna med positivitet. För ju mer du matar din hjärna med positivitet, ju mer börjar man automatiskt tänka positivt i varje steg man tar. 100%. Och det var där började jag jobba med mig själv. Och liksom börja små steg. En liten positiv sak. Och sen större och större och mer och mer och mer. Och det landar, det är fruktansvärt enkelt. Går du in i ett rum och sparkar på en stol och är irriterad, så blir precis alla som sitter där inne irriterade också. Om inte annat så blir stolen trasig. Ja, precis. Men går du in och bjuder på ett leende och är glad och framåt, så sprider det sig även till den som är munter och ledsen eller irriterad. Till och med den får ett leende på läpparna.
Den är väldigt viktig. 100%. Och du startade någonting eget där? Ja, jag är inte riktigt framme där ännu, för att jag har ju som, alltså en ganska lång väg att gå på. Men berätta om den här vägen då. Så när du... Det första jag tänker, liksom, ja, eller så som jag tänker mycket på, är hur ska andra se på mig? Ja. Hur ska jag liksom ta mig ut och ta mig ur detta? För där och då så är man ju liksom en... Man är ju involverad i nätverk med gängkriminella och organiserad brottslighet. Alltså den är ju ganska så omfattande. 100%. Alltså det var ju på daglig basis så var det att man var ren yrkeskriminell. Och när man inte har något missbruk eller något sånt så är det bara kriminalitet. Var du inte trött? Jo, det var man ju. Det var man ju. Men det var mitt största problem som jag funderar mest på. Hur ska andra reagera? Hur ska min broder här tänka och tycka om mig när jag säger till honom att jag kommer inte med gansen ikväll, jag kommer inte med RS6-an, jag kommer inte och kör liksom. Hur ska jag tackla den biten? Och jag tror att det är, även i dagsläget, är en svår punkt för väldigt många att tackla. Och det är enkelt egentligen. Det blev ganska enkelt för mig när jag väl gjorde det. Det är kommunikation. Det är att kommunicera ut det. Att sätta sig ner med sin närmsta krets och säga, grabbar, är vi bröder? Jag kommer alla svara. Men du startade en organisation eller ett företag. Berätta om den. Ja, det gjorde jag, men för att bara få fram den så i alla fall när jag sitter där med de här personerna så berättar jag då vad jag tänker, vad jag känner och vart jag vill någonstans. Och jag frågar rakt ut, stöttar ni mig i detta eller? Är vi bröder så hoppas jag att ni stöttar mig från hjärtat. Det är detta jag vill. Alla utom en accepterar det rakt av. En blev liksom lite grinig, lite tjurig, va, för att han förstod inte riktigt att man kan gå därifrån, man kan leva ett annat liv. Det går. Och jag kom då ganska så bra ifrån det. Och det var för att, tror jag väldigt mycket, att när du är i ruschen, när du är i detta, så har man förväntningar på varandra. Jag förväntar mig att han kommer klockan 12 när det väl smäller, när det ska hända någonting. 100%. För det är det jag tror, 100%. Men har jag då fått informationen från honom att nej, jag kommer inte vara där klockan 12, men jag kommer inte lämna din rygg. Jag är din vän, jag är din bror. Men jag kommer inte komma klockan 12 för jag vill leva på det här viset. Då vet jag det, då ringer jag inte han. Nej, och då blir jag inte arg eller irriterad heller när jag vet att förväntningarna ställs på en annan nivå, på ett annat sätt. Så det var det. Jag frågade där och då också, är det några som vill följa med mig på den här resan? Fast om alla hade svarat nej, vad hade hänt då? Då hade det blivit svårare. Okay. Jag hade ändå bestämt mig för att jag vill hit. Samtidigt så hade jag väl kanske inte varit så orolig över att fortsätta i den världen, för att man är så med i den. Jag började se mig om efter, jag började titta på vad behöver jag. Jag behöver boende. Jag behöver en sysselsättning. Jag behöver någonting att kämpa för. Jag kontaktar socialtjänsten. Ber om hjälp. Jag får mer eller mindre... Här har du... Detta var när jag satt inne. Här får du en bussbiljett. Här får du... Kan du se om du kan få bo hos någon av dina vänner på soffan så länge, så ska vi försöka fixa någonting. Det är så det funkar. Ja, jag behöver en sysselsättning. Hej, var kan jag få en sysselsättning hos han? Ingen. Tväromöjligt. Okej, då får jag skapa mig något eget. En vän startade ett företag inom betongbranschen. Jag hoppar på det och i och med att jag är så driven så började jag driva på det själv också. Så väldigt många ansåg att det var mitt företag, men det var det inte riktigt. Utan tanken var att jag skulle få en del av företaget när jag väl hade visat. Men det sprack, tyvärr. Jag blev häktad vid 2014. Igen, för en grov misshandel. Frikänns och frisläpps från det.
Få lite pengar av staten. Jag fortsätter efter det jobba och kämpa och slita på inom betongvärlden. Vi börjar bli ganska omtyckta. Vi börjar bli ganska uppskattade för vi krigar på här. Liksom vi får projekt liksom i norra Djurgårdsstaden. Vi bygger liksom 200 studentlägenheter där. Vi liksom, men vad alltså, är det här? Då börjar vi närma oss, det är ju liksom 2015 där. Norra Djurgårdsstaden, där är vi med och bygger 200 lägenheter då. Kosterhavet heter det, projektet. Är riktigt häftigt. Och sen så fortsätter vi. 2017 så bygger vi basaren här på Kungsholmen. En ganska stor, häftig byggnad också. Ja. Och då har vi liksom redan börjat ta med oss killarna ifrån gatan och in i arbetslivet igen. Men vi har ingen riktig struktur på det, utan vi bara fångar upp dem och säger kom igen nu grabbar, nu sticker vi och jobbar liksom. Och så har vi vår lilla gemenskap och så kämpar vi på, va. 2017 så händer också en ganska så tragisk händelse. Jag blir misstänkt för nya brott, nya grova vapenbrott, och återigen så målas jag ut som en vapenligaledare. Återigen, det hände ju 2010 då, när det här med min bror hände. Det var den du satt där på. Ja, på Hall. Jag blir häktad, sitter i häktet i 6 månader. Och har en fantastisk advokat som heter Björn Hurtig som kämpar och sliter och kör ett schysst, snyggt spel mot myndigheten och får fram bevis som åklagare och poliser har stuvat undan som frisätter mig. Så när vi väl sitter här, bevisen får han fram mellan tingsrätten och hovrätten. Jag döms alltså i tingsrätten. Och i hovrätten så då man tittar mer eller mindre bara på åklagaren. Är det, stämmer det här? Vad var det för? Andreas, du är frisläppt. Vad var det för bevisningarna? Det var andra som hade begått brott i syfte att få mig fälld för brotten. Du menar brottsprovokation? Brottsprovokation. Och när det mer eller mindre synliggörs, nu har det inte blivit en sak av det, men jag vet att det är vissa som har dratt i det ganska bra, va? Så när det väl synliggörs så släpper de mig. Och sen ger de också mig ett skadestånd på närmare 400 000. Okej. För detta då, va? Eller för min tid som jag har suttit. Som du sa, ja. Sved och verk. Första dagen, första sekunden de släpper ut mig. Jag kommer ut utanför häktet. Jag tittar bak. Jag säger till mig själv, jag ska aldrig dit igen. Och sen springer jag. Jag bara sprang därifrån. Okay. Från Skånegatan, rakt in i centrum i Göteborg. Mm. Lånade någons telefon, ringer, säger hej, jag behöver bli upphämtad. Sen den tiden så började jag organisera det lite mer med att strukturera kring att hjälpa folk från gatan, från det kriminella till arbetslivet och till samhället i sin helhet. Och jag funderar på, vad behövde jag? Och då tänker jag, alltså innan du går in på vad behövde du, jag hör ju direkt, det har du redan sagt, det man behöver är hela kedjan ska funka. Man behöver ha hela kedjan, att boende, den fungerar. Sysselsättning, familj. Att få en plats och vara någonstans, en uppskattning. Men det är också mer delar än så. Att, som du nämner familjen där, man måste också återkoppla till familjen och bygga upp de banden man en gång rev ner. Det är jätteviktigt. Man måste titta på var skulderna ligger någonstans och börja betala av dem. I dagslägen så gör de inte det på behandlingshem eller i fängelse eller någonting. De har inget fokus på något sånt alls. Inte det jag har upplevt eller sett. Man behöver även ta dusten med personer som kanske rör sig i gråzonen och har fortfarande skulder till andra kriminella och sånt. De blir stressade och mår dåligt av det och liksom står med foten i ena lägret. Ska vi gå tillbaka? Ska vi inte gå tillbaka? Då måste man också ta den. Du vet, det här är ganska sjukt det du säger. För det här har jag snackat om i flera år. Och jag håller på att skriva den. Vad heter det? En debattartikel om just det. Liksom, och då, precis som fängelsesystemet i Kanada,
Där jag har, nu ska inte jag ta ifrån en din grej, men jag tänker att det är ganska intressant att vi pratar om det. Mm. Det är ju liksom, det jag har tänkt är att det ska finnas 4 eller 5 viktiga faktorer. Mm. Men de ska man göra i fängelse, inte när man kommer ut. Mm. Att det första man ska göra när man kommer in, har man ett straff över 1 år så ska man direkt börja jobba med sin kriminalitet eller missbruk. Mm. Sen medan du sitter så ska man jobba med familj och relationer. Ja. Har du ingen egen familj så ska kriminalvården tillgodose en värdfamilj. Det betyder att vi måste skapa liksom som en bank där kriminalvården har värdfamiljer som också är välorienterade inom kriminalitet. Mm. Vi ska också börja jobba med våra skulder. Tanken är att alla som kommer ut från ett straff ska vara skuldfria. Mm. Och vi ska också jobba med sysselsättning. Mm. Har man ingen utbildning så helst ska man utbilda sig på anstalt. Mm. Men i alla fall göra en, vad heter det, ha en yrkesutbildning, liksom, har det klart. Så man har en yrkeskompetens med sig. Ja, precis. Mm. Och så det sista då, såklart, boende. Ja. Så. Och de är livsviktiga. Det är de. För det är så och det här är ju inget nytt, tänker jag. Nej, det är inget nytt. Men tappar du en utav dem, ja, så faller de andra. Ja. Det spelar ingen roll vilken av dem du tappar, precis. Så faller alla andra. Allt det där faller. Och det här har jag hört att du har liksom försökt sälja in på olika socialtjänster och myndighets... Ja. Myndigheter, förlåt. Ja. Varför har du inte fått igenom det? Nej, alltså, där jag kommer ifrån, Halmstad, Laholm, det är väldigt litet. Där är det liksom vapenliga ledare, rymd från fängelse, våld, vapen, skjutningar. Alltså, även om detta har skett för över 10 år sedan, så är det ändå så som att det är färskt. Alltså i deras... inte minnen kanske, men att de tänker att man fortfarande är där och är verksam liksom, trots att man jobbar helt åt andra hållet under flera år, va? Men känner du har känt dig motarbetad? Ja. Och, men hur länge känner och du? Även det här har jag känt vid flera tillfällen att vad kan du som inte vi kan? Vi kan detta bättre än dig. Men varför har de inte gjort det då? Så har du sagt det, men du kanske... Ja, men alltså så man borde känt och uttryckt sig. Ja, men jag förstår dig. Varför liksom? För nu har vi ändå, när vi började så var detta bara en tanke hur vi ska göra. Nu är det liksom en verksamhet, en ideell verksamhet. Och det mest fantastiska är, vet du vad det är? Under de här åren så har det varit cirka 36 personer. Och 30 av dem idag lever helt avhållsamma från missbruk, droger, våld, vapen, kriminalitet överlag. Helt. Och vet du vad det har kostat samhället? Vet du vad de har betalat till mig för detta? Ingenting. Inte en enda krona. Mm. Mm. Och samtidigt så har vi varit runt i Sverige och byggt Sveriges största byggnader. Mm. Det är bra. Det ska det går. Lås, det går om man vill. Ja. Men. Men man måste ta med de här punkterna. Mm. Hur kommer det sig att, du säger det själv att det är liksom gamla meriter och sådär. Men eftersom Halmstad inte är redo att göra det, fanns det inte andra ställen du kunde gå till? Jo, men jag kände liksom där och då att de motarbetar mig här, de motarbetar mig här. Fuck it. Mm. Jag gör det själv. Mm. Jag gör det själv och ingen ska betala mig för det. Jag ska visa att det går så att det här konceptet det är beprövat och det funkar. Mm. Och det är de här 5, 6 pelarna som man måste stå på. Alla pelarna måste tas tag i och utföras och göras. Och det är jätteviktigt. Mm, jag håller med dig. För nu har vi behandlingshem. Inget illa menat mot dem nu, men och det finns jättefina eldsjälar där ute som kämpar, sliter håret av sig för att få allting att funka. Mm. Men vi har behandlingshem, vi har fängelse, vi har öppenvård, halvvägshus, you name it. Mm. Så fort pengarna tar slut så tar engagemanget slut. Inte känslan och kärleken för det eller för personen och få den framåt. Men engagemanget, för att pengarna finns inte där, resursen försvinner. Det kostar ju pengar. Och sen är det en viktig sak som du nämner också som jag tycker faktiskt är väldigt viktigt att belysa är att att man redan börjar i fängelset och jobbar med detta hårt. Mm. För problemet som finns i fängelset idag, när man sitter där så har du, som jag berättade om i början av intervjun, är hur hjärnan jobbar med det negativa och det positiva. Ju mer du matar med negativitet, ju mer negativt blir det och ju mer tänker du och ju mer utför du negativt. 100%. Positivt, samma håll. Ja, ja. Laws of attraction. I fängelset, så är det. Mm. I fängelset så sitter du på en avdelning med andra kriminella. Där diskuteras inte
vad du ska göra när du kommer ut, vilka företag du ska driva och hur du ska tjäna pengarna och främja familjen. Där diskuteras det hur du får tag i den snabbaste bilen, hur många grymma tjejer du har haft, hur mycket pengar och kontanter du har gjort, hur många du har skjutit på, vilka stötar du ska göra näst. Mm. Det är det som tragglas fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Mm. En timme i veckan, om du har tur, får du vara med och gå ett program. Mm. En timme i veckan kommer du bort från brottsbrytet, alltså där du får sitta med en utifrån samhället som lever och verkar i samhället varje dag och prata om och ändra dina kriminella värderingar och tankar och attityder. En timme i veckan. Mm. En timme i veckan matas du med positivitet om hur livet ska vara. Yeah. Alla andra dagar, då har vi 24 timmar på dygn. Där har du liksom 10 timmar om dagen när du sitter och matas med negativitet. Eller väldigt nära inpå i alla fall. Mm. Vad gör det med din hjärna? Yeah. Vad gör det när du kommer ut första dagen? Tänker du på hur du ska sköta dig och bete dig bra nu? Eller ligger i baktanken, hur ska vi få tag i pengarna till mitt första boende? Det är inte så att socialtjänsten eller någon annan står och ger dig ett boende. Här har du. Mm. Vi har fixat en plan för dig nu så att det ska gå vägen. Väldigt få. Oavsett om de har fixat planen när den väl är där och den påbörjas. När pengarna tar slut, försvinner engagemanget. Mm. Enkelt. Så vi har ett boende liksom som de flyttar in. Vad heter det? Det heter inget. Nej. Du har inget namn? Nej. Så att ni gör bara, ni har... Rent ideellt. Folk är i allmän... Försäkringar och sådana här prylar liksom. Försäkrar vi oss via företaget när de gör sin praktik. Jag tänker om någon gör illa sig eller liksom sjukvård och... Nej, vi skriver in... Alltså... Ja, nej, alltså det är ju en hemförsäkring och en försäkring för personen i fråga. Men det är ju ingenting vi sätter, utan det sätter man ju själv. Ja, men du förstår så att det liksom finns någon form av... Så att det du behöver egentligen resurser från liksom myndigheter, det är ju lite det. Ja. Så men då kan man ha det där på riktigt liksom. Jag säger inte att det inte är på riktigt. Men, nej. Alltså, men du fattar vad jag menar. Jag är helt med dig. Det är på riktigt, men i myndigheternas ögon så är det ju inte på riktigt. Ja, och det... Det kanske är mest på riktigt när det är så här, faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ja, så känner jag, va? Och när man tittar också tillbaka på vilket resultat det har gett. Ja, 8 av 10. Det är... 8 av 10, till och med nästan lite högre. Ja. 8 av 10. Jag brukar säga 2 av 10 klarar sig i missbruk när man jobbar på behandling. Jag är ju terapeut och jobbar på behandlingshem. Vår statistik är alltid ganska likadan. Oavsett hur mycket brotten höjs eller sänks och sådär, så... Tyvärr så är det en dystra siffra bland 2 av 10. Mm. Men där så. Finns ju inte det här konceptet implementerat och körs inte heller. Nej. Hade det körts, siffrorna hade ju stigit till 50%, hade det gått ganska fort att komma upp till. Politik? För min del? Ja. Det skulle ju kunna vara ett sätt, man måste ju liksom förändra på det sättet. Ja. Det måste inte, men det finns ju en möjlighet för det. Jag hade velat ge mig in i det. Ja. Men samtidigt så är det så att jag har fortfarande ett issue med det, att när jag var ung så utförde jag en del handlingar runt om i landet åt människor, och jag kommer aldrig outa folk, men där var det som fortfarande i dagsläget är ganska känd politiker som faktiskt tog hjälp av såna här handlingar, va? Och jag har väldigt svårt för människor som säger en grej och gör en annan. Så du har svårt för politiker, med andra ord? Yeah. Fair and square. Fair and square, ja. Så du kunde inte bli politiker för att du var svårt för det. Men skulle inte du kunna vara en politiker och göra en förändring? Mm. Jo, men så känner jag så här. Alltså jag står bollat med mig själv. Jag har bollat med mig själv flera gånger om man skojar sig in i det. Men tänker man, hela ens bakgrund och allt det där bak. Det kommer bli så mycket negativitet, så mycket pajkastning. Och folk ska använda det mot dig istället för att lyfta fram det som är positivt och det vi jobbar med och det resultaten vi faktiskt har. Jag hör dig. Så jagar alla det negativa kring folk hela tiden. Och det spelar ingen roll vilken nivå vi är på. Om det är bland de yngre killarna, tjejerna på gatan idag med som de kör. Eller om vi går upp ända till politiknivå så organiserar de att jaga fram det negativa och bara mangla på motståndarsidan. För att vinna den positiva uppmärksamheten åt deras håll. Och jag har lite svårt för det. Förstår du? Okay. Till sist. Mm. Vad önskar du dig? I livet? Mm. Jag önskar att... Eh,
Jag önskar att... det låter jätterunt. Fred i världen. Inget fel på det. Jag önskar fred i världen. Hade jag kunnat få välja någonting så hade jag önskat fred i världen. För grabbarna och tjejerna på gatan här i Sverige. För mellan Palestina och Israel. Överallt. Fred i världen. Jag är det positiva. Fair and square. Tack för att du kom. Tack så mycket.